Ja, rökeffekterna är på. Och sagt Nordic, och vi är redo att köra! Jämn start, mycket jämn start. Jag tror att Elektronos har ett litet försprång. Ja då, det har de, om man tar det ända in. Där jobbas det hårt med kropparna och det är Ahlbergs bil som tar en ledning. Men frågan, kan de hålla den hela vägen? Ja, kanske, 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 kanske. Jo då, det blir det. Att vi kör med rycket, det berömda rycket i början på bana 2, den blå bilen. Kör emot lite grann på vägen ner och det är ganska jämnt, det är väldigt jämnt, det är väldigt, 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 väldigt. Så att hon är rätt upp ratten där företagaren. Ja just det, så du inte gör en kör av här, du är fortfarande sned på hjulet. Ja, ja. Vi kör! Gummaskin tar starten. Nu ska vi se om de klarar det sista hindret. Ja, det gör de ju för företagarna drar rätt in i däcket så det bara studsar om det. Och det blir en... Ja, det är en kompis som ska åka. Där. Håll upp här.